Robin, målskytt senast. Vad är det för känslor du kliver in i mötet mot Häcken nu då med? Nej, men det är väl sköna känslor. Givetvis 3 poäng, en bra laginsats och så får man göra ett mål. Det är alltid kul. Så vi jobbar på hårt här nu i veckan och förbereder oss inför Häcken-matchen. Så ska vi vara väl förberedda inför den. Speciellt för dig kanske, du har ju ändå varit i klubben Häcken tidigare. Ja, precis. Jag hade ju mina juniorer där och var uppe en sväng i A-laget. Men var inte riktigt mogen själv när jag var i den åldern. Så det blev väl inte riktigt som man hade tänkt kanske så när man kollar tillbaka på det. Men ja, den tiden är förbi och nu är jag här och nu njuter jag. Formstarkt lag, Häcken som sagt, på andra sidan. Vad betyder det för er i era förberedelser? Nej, men vi har relativt bra koll på dem. Vi vet att de är duktiga i anfallet. Kreativa och bra individuellt skickliga spelare där framme. Så vi är väl medvetna om att det kommer bli en tuff match och vi kommer få lägga ner ett hårt jobb, helt klart. Så, men vi är bra vi också, så vi ska fortsätta på vår inslagna väg och ja, förhoppningsvis plocka med oss en 3 poängare till. Du har gjort extremt mycket mål på slutet, tecken. Vad tänker man då som försvarare när det motståndet kommer upp? Nej, men alltså det är lurigt. Det är klart vi måste vara på tå där bak och räkna in och samla ihop. Liksom, men samtidigt så ett bra försvarsspel bygger också ett bra anfallsspel. Så jag hoppas vi kan ha en hel del boll och skapa mycket målchanser och göra ett par baljer framåt. Är du med där och gör dem? Ja, men det får vi hoppas. Vi får se hur det blir. Håller målformen i sig? Ja, men det hoppas vi. Det hoppas vi.